varsin bokstav. E. M. D. Hur kom ni på namnet? Erik. Ska vi stå så här och hålla varandra om skärten? Mattias, Danny. Ja, Erik, Mattias, Danny. Det kändes så här. Vi vill inte heta något så här smäk eller vi måste, yeah. Vi måste vara fan vara ärliga och säga att vi tänkte heta dem först. Vi tänkte på det när man dem. D-E-M. Coolt. Eller? Fast, nej. Vi känner så här, vi vill inte... Vi vill vara tre artister som är samman. Liksom som vi har... Som har gjort en grupp tillsammans. Ja. Inget petagiöst, utan tre snubbar som har kul liksom. I don't care. 5. 8. I don't care. 13. I don't care who you are, where you're from. I said what you did, as long as you love me. Who you are, where you're from. I said what you did. Ska inte du dansa i vår? Jo, jag håller på att dansa nu. Ska du hinna med det här? Ja, men jag kommer hinna med. På förmiddagen så dansar jag, på eftermiddagen så blir det en del. Så vi kommer efter dansen helt svettig, så kommer jag och tja, grabbar, ska vi jamma lite? Så jammar vi lite. Så jammar vi lite. Så jammar vi lite.